Escobar. Okej, vi räknar tillsammans. Ja. Grattis. Hur känns det? Det är bra jobbat. Du har vunnit en leftover t-shirt på Fat Laces. Det hämtar du hos Emil. Där. Du har vunnit en resa till Jamaica i dina drömmar. Läppdansen kan du få, Mila. Det är på riktigt. Vad är det här? Där ja. Du får ta hans nummer sen. Och sen en stor applåd till Paul. Andra plats med skadad rygg. Det är bara en. Här kommer Mila i Cypher Nights jackorna och lite av grejer. Hallå. Hur känns det? Det känns som en yngre. Vi har träff!